Går det eller? Nej. Nej, jag orkar inte. Nej. Helvete. Nej, då har jag inga mer idéer. I den här videon ska vi titta lite på de mekaniska problemen och uppgraderingarna vi ska göra på den här bilen. Men till att börja med ska vi höja bilen 30 mm för att få en ordentlig offroad look. Och det kommer vi att öppna genom att montera de här klossarna, och en mer utförlig monteringsvideo på dem, det kommer att komma på YouTube-kanalen. Och till hjälp att montera kittet idag så har vi David, och du har ju monterat det här på din V70XC. Jajamän. Redan. Vi har ju också monterat det på andra sidan redan, och där var det ju lite knöligt. Det var lite bultar som inte ville vara med riktigt och sådär. Men det är bara att köra igång, så ska vi på med klossen uppe på fjäderbenet. Ja. Så vi börjar med AM-hjulet. Så här är det delarna som ska monteras i den här videon, och det är ju höjningskittet, uppfräschade bromsar och även lite färg till bromsarna, nya länkarmar och så vidare. Så att nu kör vi igång. Ska vi börja med att rengöra det vi ska lossa här och här på lite smörj. Jävlar. Du släpper fan med. Tryck med, kör fullt tryck. Ja. Provade. Det gjorde jag på min. Vi börjar med att släppa på krängningshämmaren här då. Det är en 15 mm. Ja, prova. Se om jag bryter uppåt istället. Prova, gör så här då. Och så ska vi låsa på fjäderbenet ifrån spindeln. Och där är ju 17 på bultskallen och 18 på muttern. Så bara köra. Och är de lite envisa som de här då kan man få ta fram den här. Och de här skruvarna, de kan du låta sitta kvar, så kan man lossa på det som är i motorutrymmet nu då, så slipper den här ramla ner i backen. Då kan vi ta ut bultarna här. Kommer ju hela fjäderbenet löst. Så. Och för säkerhets skull så hänger vi upp spindeln. Nu har inte jag någonting annat att hänga i, så jag sätter en lina runt här. Så petar upp den i hålet där fjäderbenen går. Där. Och så kan vi dra den här. Så, perfekt. Vi vill ha nya och fräscha stötdämpare och fjädrar på den här bilen, så därför kommer vi att bygga ett nytt fjäderben av. Så det enda jag behöver ifrån det gamla, det är muttern här i toppen och den här lilla brickan då. Men sen ska resten vara nytt och fräscht, så att vi tar och komprimerar den här och tar isär det. Nu ska vi sluta med korta pinbultarna här då. Så. Så när de förlängda pinbultarna sitter där, då är det bara att trycka fast höjningsklossen här. Sådär.
Då har vi lite gänga här och skruva möttrarna på. Så nu är det bara tillbaka med det här på bilen. Innan vi sätter hit det nya fjäderbenet så ska vi på med nya bromsar. Bromsskölden, vi ska byta länkar, men drivaxeln ska bytas. Och krossar såklart. Men vi börjar med drivaxeln. Och det är ju typ 36 på den här möttar. Vi får se om vi får loss den. Snurra nu då. Vi provar bromsa igen. Ja, prova bromsa nu också då. Ja. Går det eller? Nej. Ja, tryck på el. Ja. Nej. Alltså fan. Ska vi tvärsom då? Du håller, jag. Då ska vi se. Fan, ska jag stå så? Ja. Helvete han sitter. Nej, jag orkar inte. Om vi hettar upp han då. Han släpper. Kanske. Ja, en grej till vi kan prova. Nej, då har jag inga mer idéer. Eller ska vi värma han? Yes. Så här Niklas, kör vi. Ja. Nu då. Håll emot du. Ja. Ta hjälp vad du kan. Nej. Vi bränner på mer, så sätter du i bilen. Får vi prova en gång till. Men Niklas. Jag håller. Han släppte Niklas. Kom han lös? Ja, han är lös. Ja. Ja, En svinkul nu. äntligen släpps. Perfekt. Ja. Nu kommer han va? Så där, nu har jag fått den nya drivaxeln på plats och jag trodde, jag var lite nervös i början när inte ens värmen hjälpte. Men det är tur att Dave är stark och fick loss han till slut. Men nu har vi nya drivaxeln på plats som sagt och då är det bara att vi fortsätter med resten. Så där, nu håller vi på och byter länkarmen här och även skruvarna till länkarmen. De sitter ju skruvad inifrån de här. Men för att komma åt den inre, alltså den här då, så ligger ju trågen precis emot. Så då släppte vi på motorfästet som är här och så har vi hissat lite grann försiktigt här i tråget då. För att komma åt då
Den ska ju ut helt och hållet och det ska sitta en ny skruv här så att. Ja. Jag ser ingenting för vi har 2 miljoner ampere i ansiktet. Ja, han snurrar bara här. Men ännu mindre de jävla. Nu kör vi igen. Nu! Good. Trycka i den. Det är självklart för den här jävla såna här. Ja. Antingen så hänger vi på fjäderbenen eller så börjar med bromsarna. Ja, men kör bromsarna nu då. Ja. Så är det fresh när vi... Hänger upp benet. Ja. Ja. Nu har vi bara 2 veckor kvar innan bilen ska stå klar och stå på Custom Motor Show. Så nu slösar vi ingen mer tid med fastrostade skruvar. På med induktionsvärmaren. Kanske brandvärmaren. Nej, gå. Tillbaka med det här. Får du på med det där. Får vi skifta om här nu. Vi måste bryta ner länkarmen. Och nu är det väl lite delvis för att vi har bytt länkarmen så ligger ju fjäderbenet väldigt högt och trögt att trycka ner. Så vi kommer sätta spännband runt länkarmen och spänna ner den då så att vi kan få på fjäderbenet på spindeln igen. Åh gud, det rinner svett. Med nytt fjäderben med höjning och utbytt länkarm blir vinkeln lite knas för att få tillbaka stötdämparen. Men när vi hissar försiktigt på kanten av bromsskivan hamnar den i rätt vinkel för att hamna på plats. Nästan min åkte ju bara trycka in vi. Ja, det är bra. Var det innan? Nej. Utåt. Prova spännan igen då. Vi får inte in överbölten till fjäderbenen. Ja, vi bara gjorde så här så åkte han in faktiskt. Det... Ja. Det är klart. Ni bara tittar på den så hoppar det ihop. Man hissar lite på skivan då. Ja. Now. Så, och nedre. Så. Snyggt. Då var det klart. Och så drar vi fast krängningshämmaren här då, och det är ju en 5 mm insexnyckel i mitten och så drar du med en 15 mm mötter, eller på en 15 mm mötter.
Så där, då är det bara muttrarna till fjäderbenen uppe kvar. Så där är vi klar med fram, och enligt David då är det mycket enklare att göra det här på hans bil. Men nu är det i alla fall färdigt och vi kan påbörja att höja bak. Så där ska vi börja bak, och vi börjar med att dra loss stötdämparen. Och det gör vi här under den här lilla luckan. Och vi har ju redan lossat på panelerna som ligger över här för att komma åt den här då. Och det gör det ju genom att lossa på skruvarna som sitter här som håller det här locket som ligger. Så när du har gjort det, då kommer du åt den här och kan skruva upp här då. Och så fortsätter vi med stötdämparfästet, och där är en 18 mm som sitter under här. Och sen har vi 3 stycken 17 mm framför. Och innan man släpper på den så är det bra, eller ja, redan innan man börjar släppa på någonting här så ska du ha låsning här då på spindeln bak för att inte den ska hoppa ner då, för det är tryck på från fjädern på den då. Vi släpper på den och så ska vi dra 2 varv på den inre. Ja. Då kan vi lossa på muttern här då, och då är den här splinesad på andra sidan så man behöver inte hålla emot den. Sådär. Vi hade ju 15 förut. Ja, vi har haft den mycket som helst. 12. Det här är 13 va? Ja. Har vi inte? Vi har använt 15. Ja, vi hade 15 förut, det är 15 fram. Den sitter inte på den, sitter inte, men här då. Och så ska vi släppa på krängningshämmarstaget här då. Och det är en 15 mm. Yes. Vi lägger upp hamman där. Så. Och då har vi fått loss fjädern här då. Ja, Plockar ut här. plockar vi ur fjädern. Ser man då David? Ding ding eller? Ding ding. Och petar vi bort gummibössningen här nere. Ja, som ni ser här inne i skålen så samlas det jättemycket skit. Så att gör ren det riktigt innan ni sätter i nya distansen. Ja, prova dammsugaren Niklas. Ska vi se. Ja, den Ja, går det gick. fan igenom. Ja. Och så den ska vi flytta tillbaka. Ja, precis. Här har vi ju, på bilen sitter ju pneumatdämpare. Men de har fuktat rejält båda sidorna. Och vi byter ut den här då till vanliga standard. Ser innan där. Så. Nu. Ja. Så. Men då kan vi dra dit den här. Ja. Vänta då. Så där då har vi bytt även stötdämpare och krängningshämmarlänk på den här. Och nu är det dags att montera fjädern. Och då sätter vi den här distansen då under fjädern här. Så där. Och sen är det bara att återmontera i länkarmen. Så. Jag är här. Så Där innan. Där är jag. Perfekt. Vänta då. Så. Den ligger inte rätt ner till fjädern. Så. Nu. Då ska den här lite åt sidan. Det ser ut nu. Allt följer med. Ska vi släppa för ner försiktigt då? Och
ta om ett nytt tag. Ja, vi får nog ta med ett nytt tag. Ja, släpp det. Jag håller in här igen. Ungefär så där lätt gick det på min bil. På en gång. Så ja, det är väl klart. Behöver inte dra den där nu. Alltså fullt. Nej. Jag drar lite grann. Ja. Krängningshämmaren ska dit. Då är det viktigt här att man är dels försiktig med bromsrören och att den här främre plattan då ska vara överst. Ja. Precis. Så det är bara att fortsätta hissa här tills vi kommer upp till. Och vi guidar upp den här delen med den långa bulten här. Så kommer det andra följa med och hamna på rätt plats det också. Så vi ska dra den där med. Och då kan vi ta de här 3 främre. Och så ska vi såklart dra åt stötdämparen igen. Och då lyfter vi på den här lilla gummibössningen som ligger över hålet. Och då ska vi hissa upp allting med domkraften på utsidan. Hissa under här. Då kan vi också titta så att stötdämparen kommer upp i hålet. Och då kan vi lägga tillbaka toppdelen här utav bössningen. Där är vi klara med höjningskittet och då är det dags att fortsätta med bromsarna här då. Så ett litet hål här. Det ser ännu värre ut på andra sidan så därför kommer jag byta ut båda bromsoken då, för jag vill inte renovera bromsarna på den här nästa år. Så att tar och byta ut oken helt enkelt. Och så även här kan vi se bromslangarna dålig, både på båda sidor bak och också fram är de faktiskt bytt. Även ok fram är bytt så att nu blir det fräscha bromsar. Och vi byter även bromsarna för att det ska se mycket trevligare ut. De här är ju ganska gamla så de har ju rostat en hel del. Och våra nya är ju coatade. Alla bromsskivor vi säljer är coatade och därför då håller de sig mycket längre. Och självklart inte själva bromsytan då, utan det är ju den resterande delar då man vill att det ska se nytt och fräscht ut så länge som möjligt. Och så kommer vi även måla alla bromsar då i samma silverfärg. Tror du? Gå och tar 100 mil till eller? Jag tyckte jag tänkte inte ens byta backarna för att de såg så fräsch ut på den andra sidan. Men det här måste jag sätta i. Det är någon som har bytt på bara ena sidan. Så se om de faktiskt, om handhållsbackarna faktiskt rör sig så filmar det där. It moves, right? Yeah. Så där har jag fått hit den första fjädern. Så är den lilla fjädern här bak kvar. Här brukar alltid se jävla roligt när de hoppar ur hela tiden. Så där då har vi fått parkeringsbromsen att fungera och det sitter nya fräscha backar på här. Nu tänkte jag att jag skulle ta och byta bromsoket. Men som sagt, de här slangarna måste bytas ut. Minst. Så att se om vi får loss det här. Och den är ju precis i sånt läge så att jag inte kan fortsätta. Eller jag måste vända på varje gång jag dragit lite. Nu har jag i alla fall förbrukat min tur för idag så att det blir ingen trisslott på vägen hem. Men nu tar vi och skruvar dit slangen på själva oket så att det är redo att skruvas hit direkt när jag fått loss det här. Okej, så det där tog lite längre tid än vad vi hade planerat. Därför kommer vi få dela upp den här episoden i 2 delar. Så glöm inte att prenumerera, ge en tumme upp till videon och gärna en kommentar nedanför om vad du tycker. Och har du inte sett tidigare episoder så finns det 2 till. Se till att kolla på dem också. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.